Jag ska bestämma med hjälp av grafen lösningen till ekvationen f av x är lika med 0 Så det är när funktionsvärdet är lika med 0 och Funktionsvärdet 0, det har jag vid skärningen av x-axeln. Så jag har ett svar här och jag har ett svar där. därför Där skär kurvan x-axeln. Så svar x1 är lika med minus 1. Och x2 är lika med 5, så det finns två stycken sådana x-värden som löser det här. Då.